Bra galopp, nu var det inte så fort. Nu kan jag inte trava riktigt lika. Lady, kallar någon från prata med henne. Lady, Lady, vill du vara med på videofilmen? Titta lite, Lady. Ja. Ja. Oj, oj, men hon vitte själv, vad duktig. Hon lagar loppombyte. Duktig tjej, vilken trav du har. Men, du springer och bivar hela tiden, va? Vad är detta? Hej. Jag vill inte bli infångad, verkar det som allt. Idag har jag energi. Oj, kolla om kastar. Jag ska fram henne. Kom här. Ja. Nej. Nej. Du är inte duktig i det där varvet. Hon tar i. Nej, hon vill vara vänstervarvet. Ta traven. Oj, ja, men jag ska ju få se vänstertraven, hör du. Du måste filma mig nu, det blir tröttsamt.